som fylls med sedlar varje dag. Eller fantasera fram ett hus som detta gör dig glad. Fantera ett plastikingrepp så du ser yngre ut. Fantasera om en butt där du är drottningen av England. Fantasera är fortfarande inget ord. Så dröm med mig. Jag fantaserar stryk så du blir blå. Fantaserar en elchock eller två. Fantaserar huvud som en nöt. Jag fantaserar att du blir överkörd. Rackarn, jag ska fantasera. Okej, jag fattar poängen. Men ni var alla med på att vi inte skulle sälja oss. Vet du, Gumball, att göra reklam inte nödvändigtvis att sälja sig. Det kan göras på ett diskret och smakfullt sätt. Va? Vem pratar du med? Jag tror att de försöker säga att reklam behöver inte kännas forcerat. Det kan göras på ett subtilt och naturligt sätt. Bara för att man tar deras pengar betyder inte att man är deras marionett utan någon egen röst. Va? Vad den försöker säga kommer det inte att funka. Det är som att vi gör det i ett annat land. Ingen kommer någonsin veta. Inte. Kom igen hörni, vi måste behålla vår trovärdighet. Vi har inget mer att förlora. Ja, vi har förlorat allt. Vi är i alla fall sanna mot oss själva. Vi är fortfarande Watersons. Vad är det då? Jag antar att det är som folk säger, utan pengar är man ingenting. Ja, bokstavligen. Vad är det för fel på din mun? Jag vet inte, vad är det för fel på hans ansikte? Vad ska vi göra? Jag tror faktiskt det är värre än så. När man inte har pengar faller hela ens värld ihop. Tiden för principer är förbi. Vi ska till glada burgaren och vi ska göra den reklamen. Kom igen, vi kommer inte hinna fram. Vi ska ta oss dit. Hur kan jag prata? Vi tar bussen. Rocky, vi måste köpa det så vi kan sälja och tjäna massa pengar. Ja visst, inga problem. Skynda då, innan det är för sent. Fort, Gumball! Kom igen, skriv på! Vänta, ska vi verkligen bli klichéer av oss själva? Bara för att sälja ett par burgare? Finns det inte något sätt att klara sig i världen utan att sälja sig? Allt har inte ett pris. Vissa saker är mer värdefulla än pengar. Som värdighet, frihet och kärlek. Jag är ledsen, Larry. Du kunde ha alla pengar i världen och fortfarande inte ha råd med familjen Watson. Mm-hmm. Det här är vad de betalar. Mamma, jag fick F i matte. Men varför? Pappa åt min läxa igen. Men Anaïs sa att det var matigt. Pappa, jag menar matigt som är svåra tal. Du vet, 146, 659. Okej. Vet ni vad jag tror vi behöver? Vissa dagar vill man ta det lugnt och sitta still med något riktigt läckert här till din familj. Så sätt dig ner och le mot varann. Kom till glada början och ät lite grönt. Äntligen ett ställe att kalla hem. Tack glada början.